Oj, Sara. London. Du har precis varit på All Stevens här och mig. Alltså, skojar du med mig nu? Du tror väl inte på riktigt att det går bra? Det gör det inte. Hej allihopa, välkommen tillbaka till del 2 av Q&A som vi gjorde på julafton. Vi kände för att det var dags att göra del 2 idag för att we're in the spirit. Yeah. Av att svara på frågor, ni vet. Vi ska också sminka oss då. Cause I look dead right now. Alltså, min hy, ursäkta den. For real, för att... I'll be blowing up. She's breaking out! Mm. I have so much shit going on in my face. It's kind of funny. Och vi har Beata här. Beata är i bakgrunden. Say hej! Hej! Vill du komma fram och typ visa dig själv eller? Nej. Okej. Okay. Hon ska ställa oss frågor. Så. Bring it on! Vad är det sjukaste ni har gjort tillsammans? Oh. Vad är det för något? Det sjukaste... Alltså, jag tänker på en grej, men det är såhär, det är inte så sjukt. Kan du säga till mig vad det är? Blåste en gås. Aha. Men det är inte så sjukt. Vi blåste en gås när jag var 18 och jag var 14. Okej, okay, ja, det är lite sjukt då. Det är väldigt sjukt. Jag var 13. Jaha. Kan jag vara på, sorry, det bara kliar lite här. Kan jag vara på besök hos mig i USA när jag var på utbytesår. Och jag gjorde den hög helt enkelt. Ja, tack så jättemycket. Ärrad för livet. Jag tänkte ju att det var väldigt roligt för att jag tyckte ju att det var väldigt roligt då. För en 18-åring, men för en 13-åring. Jag visste fan inte vad jag gav mig in på för att säga det så. Jag vet inte ens vad jag tänkte, så jag visste inte vad det var. Men alltså, det är inte så farligt. Nej, det är inte så sjukt egentligen. Det alltså, var... det är inte så här, du dog inte liksom. Nej. Du fick inte en hjärnskada. Det, liksom, det stoppade inte din hjärna att utvecklas. Men eller? Jag var också med liksom Heddas bästa vän och hennes host family. Och jag vet inte, jag var fett. Det är egentligen lite, alltså varför har jag ett hår i min näsa? Kan det fuck off eller? Men det är ju inte... Nej, men det som är det sjuka är ju att det var vuxna där som bara, ja, men alltså, ju, alltså hon borde göra det så här. Hon borde ta det här. Jag bara, ja, alltså okay. min världsmamma, eller vad man ska säga, hon jag bodde med i USA, liksom mamman i huset. Hon hade haft sin fas med droger kan man säga, och hon tyckte att det var okej att vi barnen i huset hållde på. Hon liksom rekommenderade mig droger. Alltså jag tänkte på någonting här om dagen. Så men det som är sjukt är att när du kom dit. Så och jag sa ju till henne att jag ville att du skulle testa. Hon bara ja. Så jävla bra. Ja, men... Och sen så när du var där. Så liksom tog hon fram en sån här liten sån här pipa typ. Och bara jag tycker att hon borde göra det här först. Eftersom hon är nybörjare typ. Så här tutorial. Mm. Nybörjare som om jag skulle liksom börja. Leading you through it. Ja, nej, det var ganska fel, men vet du vad jag tänkte på häromdagen? Så här, det är ganska konstigt att folk vill vara host parents till random ass folk. Så det är att jag kliar den här, det är inte någonting annat än ett hår, okej? Okay? Är inte det typ bara i USA? Och det är bara så vanligt där, så vilka nej, folk... det händer ju överallt. Ja. Det händer i Norge också. Men liksom, why? Varför skulle de vilja ha in någon i sin familj som man inte känner och bara... De får pengar från det då. Men inte alla gör det för den anledningen. De måste ge dem... Alltså, de måste ju fortfarande betala för dig, eller? Ja, men med pengarna de får. Ja. Förstår du? Men grejen är att min sista världsfamilj, den galna som lät mig göra droger och sånt. De spenderade så mycket pengar på mig. Och jag var inte ens liksom så här med dem mycket. Alltså, jag kept to myself. För att jag tyckte att det var konstigt att bo med någon. Och plus att jag tyckte de var lite weird. Mm. Fast jag gillade dem jättemycket. Men... Alltså, de ville ha så här movie nights och sånt. Och jag bara, jag är liksom, vad får de ut av det? Typ, de att ha en tonåringstjej bo där. Det är liksom... De är pedos. Eller, det var nej, de inte. Det var de inte. Nej, det var de inte. Men det kan de ju vara. Eller, det vet jag inte. Jag menar, de måste ju gå igenom. Jag menar inte, de är inte pedos, men sådana som är världsföräldrar kan men ju vara pedos. Men de måste ju också gå igenom så mycket för att liksom kunna ens bevisa sig att vara liksom... host parents, eller hur? Jag vet inte fan hur mycket de gick igenom, för de var ju ganska galna. De slipped through. Ja. Men ja, ska vi bara move on. Men jag är så tacksam för den världsfamiljen. För att, hade jag inte haft dem. De hade ju, de lät dig göra vad du ville typ. Ni vet, när jag kom dit första dagen, jag minns, de var så här änglar. Ni vet, jag tänkte så här, oh my god, kristen familj. Ni vet, de verkade så här, hej, oh my
my god, her er ditt rum. De verket så här happy go lucky forever. Alltså de verkade delusional to be honest. Mm. Och sen jag vapade ju eller hur och jag rökte weed, men jag hade inte weed, jag hade bara min vape. Och det får man ju inte göra. Så jag minns att jag låg i mitt rum och liksom vapade under täcket för att ingen skulle höra någonting. Och sen typ några dagar senare så fick jag veta att min bror i den familjen rökte weed varje dag. Och jag bara, ah ja. Okej. Okay. Okay. I came to the right place. So that was my experience with that. Okej, okay, nästa är, bor du och Petter tillsammans? Om inte, ska ni flytta ihop? Du, vi gör det faktiskt. Yes, och jag bor också där. Ja, vi är en liten familj. Kaja är våran adoptivbarn. Ja. Halvt. Typ. Mm. Men, alltså egentligen är frågan, ska vi flytta ifrån varandra då? Mm. För att vi bor ju med varandra. Och svaret är, vi vet inte. Eller, alltså nej, vi ska inte flytta ifrån varandra. Men det kan ju hända, förstår ni? Man vet aldrig. Alltså grejen är att vi flyttade in med varandra efter 2 månader. Och ända sedan dess. Alltså, sorry! Jag petar inte mig i näsan, okej? Okay? Yes, you do. Det är ett jävla hår där inne som bara vill vara där och fästa i min näsa. Liksom, fuck you. Du är bara kittlat som fan. Men ni har bott tillsammans så länge nu? Ja, vi bodde tillsammans sen, ja, vi var ihop i 2 månader. Och flyttade han in i januari, eller? 2022? Nej, han, jo. Nej, 2021 för första beach och sen för andra. Nej, inte om det var januari. Nej, just det var 2022. Never mind. Vi träffades i 2021 i slutet. Och sen var vi med varandra hela tiden. Så vi tänkte liksom att du kan spara pengar om du bara flyttar in med mig. Så det var därför vi gjorde det. Och honestly, jag skulle inte rekommendera att flytta in så tidigt egentligen. För att egentligen borde man inte det, känner jag. Men it worked out fine. So I guess I can't complain. Det kan ju liksom make or break, men det gick ju bra. Men alltså de flesta par känner jag väntar egentligen så här ett år i alla fall, minst. Men så. Jag hade också velat flytta in med min kille om jag hade en kille. Ja, det är det man vill, men det är därför man borde inte göra det egentligen. Nej. Direkt, för att det kan liksom skapa tråkigheter eller vad man ska Nej, säga. Nej, icke si det. Inte så, jag menar inte så. Jag menar att man kan börja bråka och sånt. Jaha. Ja, så okay. Yeah, don't actually correct me. Ja, okay, never mind. Momager brain is on as fuck. Hä? Momager brain. Manager? Nej, momager, jag är din momager. Okej, okay, Karen. Har Kaja någon kille på G? Lol, den här frågan kommer varje gång och hon är lika singel varje gång. Vem tror ni vill ha hon? Exakt, alltså. Kaja förtjänar egentligen en prins. Okej. Okay. Mm. Så tycker jag. Vart finns de egentligen? Finns inga prinsar? Prinsar? Mm. Prinskorv, nej, du tack. Är väl inte aktiv nog på Tinder, nej. Tror jag. Nej, jag vill inte hitta dem på Tinder. Nej, for det the förstår first thing. Jag. Mm-hmm. Men jag hoppas på ett miracle på nyår, kan man väl säga. Gör du det? Man vet aldrig. Tror du att han kommer dit då? På den festen du ska på? Man vet inte. Man vet ingenting. Jag... Men du vill träffa han IRL, eller? Ja. Ja. Obviously. Jag vet inte, hur är det att vara på en liveshow med oss? Så kul. Beata kommer till mig typ varje gång väntar, och så sminkar jag mig. Beata bara väntar på att vi ska säga nästa fråga. Jag får en sentence in. Ja, okej, okay, Beata. This is so funny. Eller hade du någonting mer att säga om det? Och för det första så jävla typ homofobik att bara anta att det är en kille hon är ute efter. What the fuck? Ja, jätte. Som vi sa i den förra videon, Kaja kanske är bi, alltså vi vet inte det. Så varför tror du att du vet det, bitch? Oj, okej. Ja, exakt. Nej, men jag är ute Akta efter en kille, jag letar inte efter en tjej, så det säger väl sig. Skulle du kunna bli ihop med en kille som hade en tjej men skulle göra slut för dig? Mm. Om du träffade en kille... Och han var perfekt för dig. Och du träffar han många gånger. Och sen säger han liksom... Vart by the way, jag har tjej. Vart fan jag vet inte, en fest eller någonting. Men sen säger han liksom... Jag har tjej just nu, men jag typ gillar inte henne så mycket. Så om jag är slut med honom så kan vi vara med varandra. Hade du liksom bara tänkt så här, jepp. Eller nah. Det beror på hur liksom, bra vi klickar. Om jag känner om att vi är meant to be, ja. Så ja. Då hade du inte brytt dig om att han var basically otrogen då. Nej, för han hade ju inte varit otrogen då.
Jo, om ni hade pussats och sånt. Säger du what till mig? Ja. Varför det? För att om han kan göra så mot en tjej så kan han göra så mot dig. Men jag hade ju inte gjort något med honom. Hon sa ju om jag träffar en kille. Nej, du har pussats med honom och sånt. Så och han sen får jag varit ta otrogen. Mm. Ja, då men, ha, men han är din perfect match. Du bara känner allt på alla nivåer. Nej. Du hade inte gjort det. Nej. Okej, om han inte var otrogen då. Men han liksom ja, bara ville byta ut. Det var det jag trodde. Ja, om han känner att han var typ färdig i sitt förhållande så kanske. Ja, fast du får reda på att de hade haft sex här typ varje dag. Oh my god. Sen du träffade han. Why would that really matter though? I don't know. He'd be fucking on the side. Okej. Men hade du gjort det? Var det frågan eller? Nej, ja, exakt. Nej, okej. Okay. Men du hade då varit med på att break up a pair. För att du ska om de redan skulle typ göra slut så... Ja, men de skulle egentligen inte det. Okej, okay, du ändrade det hela tiden. Ja, men det var ju du som kom dit och typ ändrade hans mind, eller? Det var ju det jag sa. Well, guess what? I'm perfect, so... Så du tar han? Ja, jag tar han. Okej, okay, vad gör du om det hände då? Och sen hade hans tjej kommit på våran dörr, gråtit, och liksom så här kommit in till oss då. Jag öppnar dörren, för jag vet inte vem det är. Hon kommer in, du är med han. Hon kommer in och börjar gråta, begging for him back, och säger till dig att du är homewrecker och liksom, du förstör hennes liv. Tycker du att jag är homewrecker? Jag vet inte om du hade gjort det, I don't know about that, maybe. What the fuck? Vad hade du gjort då? Hade du typ bara sagt håll käften och gå eller? Ja, jag slängde den ut av dörren. Hade du? Vad om hon sa att hon var hungrig? Eat this finger, bitch. All right. Okej, okay, nästa fråga, I guess. Fast det här är ingen fråga då. Okej, okay. Okay, vad är det? Ger en story time om första gången du blev kär i en tjej. Lol, okej, okay, hur visste du? Skoja. Ni vet allt. Tror jag har sagt allt. Så basically, long story short, jag kanske ska göra en story time om det, men det var en tjej i min klass som hade kort hår. Och I don't know about y'all. Var det mig? Men det var inte du, bitch. Hon hade liksom Miley Cyrus back in the day hair, you know, wrecking okay. Ball. Oj, okej. Okay. Hon var wrecking, hon ja. Leb. Hon är inte leb. Det är det som är det sjukaste. Hon är inte leb nu. Hon har kille nu. Så hon är inte leb nu? I don't know om hon någonsin var det. Men she was fucking, vad ska man säga? Okej, okay. Hon var lite mask, eller? Hon var så här. Appropriating lesbian culture. Appropriating. I don't fucking know what you say. Men basically, hon såg ut som en lesbian. Men hon var inte det. Så, men i alla fall, jag trodde ju att hon var det typ. För att hon pratade aldrig om killar. Och hon var så här cool ändå, förstår ni? Hon var liksom in my group. Eller liksom... Det var två groups, okej? Okay? En group med tjejer här. Min group med grupp med tjejer där. Och vi hängde liksom med varandra. För att vi alla var så här coola tjejer ändå. Och sen så bara så här, en dag så tänkte jag bara, oh my god, typ, jag vet inte om vi har någonting så här ögonkontakt mellan oss två. Jag tror jag var delusional. För att jag tror inte hon någonsin kollade på mig på det sättet, eftersom hon är inte... Hon trodde inte du hon var är inte lesbian. Hon var inte lesbian. Jag var väldigt så här, jag har alltid varit väldigt girly, så jag tror inte jag någonsin har gett the vibe. Men jag tror jag skulle säkert kunna vara leb för the right girl, you feel me? Mm. Men hon var inte där för mig ändå, det visade sig, för att hon... She didn't make any moves. Jag hade killen då, alltså vad fan skulle jag göra? Men jag skrev om henne, jag skrev så här faktiskt ett litet dikt till henne i min dagbok. Den som hittar det, den hittar guld. Oh my god! Ew! Bitch! Du kan inte... Va? Du kan inte se det! Fy fan! Vad fan splash, splash. Jag sa bara den som hittar det hittar guld och hon bara sprayade ner mig. Du förstörde mitt smink! Nej, det gjorde jag inte. Oh my god! Kan du inte få mig att le mens jag dricker någon? Jag trodde ingen skulle le det. Att jag brukar säga jag brukar säga det så brukar det bara liksom, ingen brukar ens höra vad jag säger. Jag startade typ. Monster. Kommer jag bli hög? Steady show snorting me monster. Me after a good cry. Thumbnail nu. Okej. Okay. Anyways.
Nu är det monster överallt. Nu slutar vi prata om energi. The monster that's under my bed. That's inside my nose. Men vi kan inte prata om det. Nej, alltså ni ser ju vad det gör. Bring back the trauma. Ja, nästa fråga då. Säg några red flags på killar. Okej, jag har många. Jag har många. Jag har så många. Okej, så den första så här, eller okej, inte red flag men x då. Det vill jag säga för det är typ bättre än red flag. Min största ick med en kille är ifall han är så här på sin mobil hela tiden. Det är så disgusting. Ja, det går inte ens. Alltså, va? Vad vem? Menar du? Ja, vem? Vad menar du, vem? Vem pratar för dem? Jag försöker hålla med dig. Ja, bara okay. Såhär, ja. Vem gör än så? Ja, för att jag blir så äcklad av såhär, folk som är såhär, zonade in i sin telefon. Såhär, okej, vem är det du pratar med för det första? Och såhär, och, alltså, kan du leva i världen eller? Okay, någon jag gång? Tror inte jag kommer säga någon som är såhär jätte-original. Vi kan säga många på det här. Jag kan säga två av dem som jag tänker på. Okej. Okay. Eller red flag, det är också något med mobilen, om man visar allt i sin kamera eller, typ, eller sina memories och försöker liksom få en reaktion. Nej, jag gillar det. Okay, eller varför? Det beror på om jag så här frågar om det. Jag älskar att kolla men igenom det är så här, om, killars om, mobil. Ja, jag med, men om det är så här, om man har det mer kul att liksom bara kolla igenom sina memories än det att liksom att visa och berätta. Förstår du vad jag menar? Vad menar du, visa och berätta? I memories eller? Glömde att jag sa något. Ja, jag ska glömma det. Hmm? Det är monster på din sminkbag. Vad menar du? En annan grej är snålhet. Är det värsta ever. Att man inte kan bjuda på något. För det borde man. Ja. Come on, det är faktiskt det äckligaste av allt. Jag skulle aldrig kunna liksom vara seriös med en kille som inte bjöd mig på grejer. Alltså fuck off. Vem tror du att du är? Jag tror att du är tjejen här. In the start, om du bara inte bjuder på lätta saker. Okej, lyssna här, jag ska säga en snabb liten story time. Så jag tror jag har sagt det här innan, men jag vill säga det igen för att det är så här, okej, sjukt. Jag träffade en kille, eller hur, när jag bodde i Sverige. Och sen, han var så här otrogen mot mig i vårat situationship. För att vi blev aldrig tillsammans, men vi hade en regel att vi inte skulle ligga med någon. Så han gjorde det, så då tänkte jag, okej, då hittar jag en sidehoe jag med. Så kan vi kan båda leka den här leken om du vill. Så jag träffade en annan kille, eller hur? Och han blev jättekär i mig. Och han visste inte om kille ett, okej? Så han trodde det var bara mig och han mot världen, basically. Och han började skicka mig så här, ni vet, såhär, lovey-dovey memes. Så här, you are my, vad heter hon? Hon i The Office, Pam. You are my Pam to my gym, whatever, sådana där grejer. Och det var väldigt så här obvious att han gillade mig som mer en vän. Jag hade aldrig varit hemma hos han, det var alltid han som kom till mig. Och vi var bara i mitt rum. Så det var inte så här någon chans för han egentligen att köpa någonting till mig. Men min bästa vän at the time, som heter Vicky, ni vet vem hon är. För jag har pratat om hon och hon har varit i någon video. Hon kände han sen innan. Och visste att han tjänade mycket pengar. Okej, han tjänade liksom 40-50 tusen i månaden typ. Och han hade en jättedyr bil. Och sen en gång så skulle han hämta mig. För att jag skulle följa med hem till han. Och han bodde liksom ett tag från mig. Jag sov över där. Och så går han igenom sina memories. Okej. Jag sitter i soffan. Han ligger i min famn. Och så kollar vi igenom hans memories tillsammans. Och så kom det upp en bild med han och en tjej. Och jag bara, vem är det typ? På skoj, alltså jag bryr mig inte. Alltså jag gillade inte han så. Men jag liksom, ni vet, det är roligt att höra vad som hände där. Så jag frågade liksom, vem är hon? Och han bara så här, han blev jätteblyg och bara, nej, det var bara en tjej jag träffade lite så här. Och jag bara, men vad hände liksom? Och han bara, nej, jag förstod att hon var liksom bara ute efter mina pengar. Och jag bara, aha, okej, lol, jag med. Nej, inte jag med. Men liksom jag bara tänkte så här, okej, lol. Och sen dagen efter då. Så ska vi, han ska köra mig hem till Karlstad igen. Och så ska vi stanna inom en bensinstation. Sway. Och så går vi för att hämta en dricka, för vi skulle köpa dricka, eller hur? Och liksom, jag hämtar min dricka, han hämtar sin, och så liksom möts vi i kassan. Men han säger, vi inte står bredvid mig. Han säger, ställer sig framför mig. Och jag bara, okej. Och sen liksom så här, säger han, när vi kommer fram till kassan, så säger han liksom, du kan gå före. Och jag bara, okej. Och så sätter jag min dricka där. Och han står bakom mig, ser att jag betalar typ, vadå, 25 kronor för en dricka. Så här, så pinsamt för mig att bara stå i den där sitsen och bara så här. Ja, och så är vi bara kompisar. Ja, exakt. Och så här, varför kan inte du köpa mig en dricka? Du har precis varit balls deep inside of me. Alltså, skojar du med mig nu? Det var det exakt det jag kände. I alla fall. Och det var så här, det var bara humiliating. Bara så här,
ska jag dra fram mitt kort och köpa min dricka själv. Alltså, tro inte att du någonsin get the juice again. Just saying. Okej, okay. Petter ringer. Hallå, Bito. Maybe you never wanted the juice again. I alla fall, sån där snålhet funkar inte med mig. Jag tror inte det funkar med någon tjej. Mm. Alltså, det är äckligt, det är riktigt så här. Och i alla fall när jag vet att du tjänar mycket pengar. Och i alla fall när det är en så billig sak som en jävla dricka. En jävla dricka, skojar du med mig? Kommer jag hit för att betala för min dricka själv? Alltså, det är så weird. Alltså, typ, jag är en väldigt giving person, eller hur? Ja. Så liksom, när jag hade folk hos mig, jag minns inte om det hände med han, men liksom, jag hade alltid dricka hemma hos mig. Jag bjöd alltid på grejer hemma hos mig. Så det är så här, när vi är då hemma hos dig, så vill inte ge mig ett skit. Det är så här, du tror väl inte på riktigt att det går bra? Det gör inte. Jag är värd mer än 25 kronor på en bensinstation. Kan jag bara säga något? Det här är ett exempel på snålhet vi inte gillar. Det var andra gången jag träffade den här killen typ, och vi körde runt. Och sen i slutet, i hans bil då, och sen i slutet, vi hade kört runt i typ, jag vet inte, 2 timmar, 1 timme. Och sen frågar han om jag kan swisha för bensinpengar. Ja, nej, alltså fuck off. What? Vad tror du då? Alltså, vad tror du som en kille då? Alltså, har du blivit trans framför mig just nu? Och, liksom, är du tjejen? Och, det är det jag undrar, är du tjejen? Och när jag var hemma hos han första gången så sa han att han kunde köra mig hem. Klockan var typ 1 och det tar typ... Har du bronser? Ja. Jamen, i en timme, alltså för att köra hem då så tar det kanske 40 minuter. Skulle eller han något. Köra hem dig? Ja, han sa han kunde göra det ifall jag swishade. Aha, fy fan. What the fuck? Jag bara, nej, då tror jag att jag blir hämtad istället då. Ja, jävligt äckligt. Jävligt äckligt, jag hatar det. Vad tycker du, Beata? Ja. Det är äckligt, eller hur? Ja. För att jag hade verkligen, hade jag varit kille, hade bjudit så mycket. Ja, jag om det var en tjej jag bjuder redan mycket som tjej, jag älskar att ge. Så det är så här att du har the nerve. Men det måste börja typ hos en, förstår du? Killen borde vara den som liksom rullar första bollen så här. Ja. Och jag hade önskat det var jag, för att jag hade gillat att liksom betala för någon. It's fun, it's nice. Ja. En annan ick jag har är dålig andedräkt. Och jag vet att jag också kan ha det. Men in av dålig andedräkt sitter bredvid mig då. Ja, men alltså, grejen är att jag försöker prata utan att andas på någon. Förstår ni vad jag menar? Grejen är att jag har dålig andedräkt för att jag snusar 100% därför. Och kaffe. Och grejen är att, men egentligen jag är väldigt, ingen ursäkt. Jag är väldigt hygienic på andra grejer. Alltså, jag luktar, det är därför hennes hud är så bra. Min parfym luktar gott. Din parfym luktar gott. Det är dig, det är du som är hygienic för att din parfym luktar gott. Ja, jag duschar ibland i alla fall. Och sen typ, alltså jag har rena kläder varje dag. Jag använder deo varje dag. Hon tvättar sina men trosor folk, på 40 folk grader. Luktar, killar luktar ibland svett så här. Förstår du inte att du luktar svett just nu? Typ, tycker du det är okej? Okay? Du tror att vi andra bara let it slide eller för att vi gör inte det? Vi luktar det och vi faktiskt tänker på det. Så skärp dig nu. Jag hatar när killar luktar äckligt. Det är så här att du har en jobb som kille. Du behöver inte ens sminka dig. Du ska bara typ ta på parfym och sen gå. For real. Och sen, you skipping that part is just... That shows character. Mm. Says a lot about you. Yeah. Ja, så killar som luktar äckligt, fuck yourself. Actually, fuck yourself. In the ass with your dick. Put it back in like... Wow. Put it back and show it. Put it back and show it. Jag och Hedda var på OmTV igår och trollade folk. Och hon gjorde en grej som var så jävla rolig. Hon låtsades som hon var döv. Hon skulle göra teckenspråk till någon. Kan du bara visa vad du gjorde? För det var så roligt. Så grejen är att jag vet inte hur teckenspråk ser ut. Så obviously jag gjorde liksom så här. Och sen, efter att jag hade gjort det länge utan att säga någonting. Oh, fast det var typ någonting du gjorde. Det var bättre. Jag slog några gånger och sen. Ja. Men... Det är inte roligt när man så här återberättar grejer. Nej, det var bara kul under moment. You just so, had to be there. You're not a part of the inside joke. Yeah, you had to be there. Mm. Nästa fråga, Blata. Nej, men jag vill säga mer X. Nej, men... Okej, vi tar nästa fråga för att Kaj är trött på att säga X. För att när kommer en ny storytime? Bitch. Okej, så en ny storytime kommer snart säkert för att... Honestly... Jag har mycket att berätta, men jag skulle filma en storytime för inte så länge sedan. Och sen blev jag väldigt dålig, för att jag klarar inte att liksom så här, forma mina ord.
till det jag vill säga, förstår ni? Så det är så här, jag går back and forth in circles och jag kommer aldrig till poängen och det är så här jävligt störande. Så om jag ska göra en story time så måste jag typ tänka ut den ordentligt först och det är så här jobb. Men om ni vill ha det, okej, okay, jag kan göra det. Jag kan göra det. Det är en story time jag har om hon där tjejen som jag pratade om i min förra Q&A, hon som hade en vagina som var helt odödlig, eller odödlig. Den var dödlig menar jag. Den kunde dödat mig. Jag kan göra en story time om hon för att hon var sjuk i huvudet. Vem var det? Hon som bodde med oss. Oh my god. Okej, okay, nästa fråga då. Men det var vad vi pratade om, just story time. Ja. Jag vill typ också ha en göra någon grej, eller? Vill du göra story time på min kanal? Att vi ska väl kanske lägga ut story timen om... Nej, inte story time. Vloggen från Stockholm. Ja, om ni ville ha den. Det skrev ju folk att de ville. Har du en spoolie? Ja, jag har en spoolie. Tack så mycket! Jag tänkte göra mina edges. Något som är så roligt då är att jag och Beata hade liksom en night out. Och det hände så mycket knäppt där. Så vi var så här, vi måste filma en story time när vi kommer hem på hotellet. Men att vi bara återberättar allt. Och vi låg i sängen och så slappa. Och liksom... Så är fortfarande lite fulla och bara monoton röst. Allt var bara så här. Ingen hade kollat på det. Men ändå så filmade vi in när vi berättade om kvällen. Men vill ni göra en story time på min kanal? Fast nu vill jag inte berätta om det. Okej. Okay. För att nu är det så här. Var min chans kvar typ. Och sen så är det inte så intressant om berättaren eller? Det är roligt liksom att vara med andra. Ja, exakt. Okay, så jag borde lägga ut vloggen utan story time? Ja. Ja, okej. Okay. Fast det är fortfarande lite klipp från killarna där för att de killarna var crazy. Låt oss ta nästa fråga. Oj. Nästa fråga, tack. Bästa Oslo-tips. Bra. Jag kan natten. Bästa Oslo-tips typ om du besöker Oslo. Eller? Sorry, men det här är en tråkig fråga. Eller, okej. Okay. Jag ska inte vara negativ mot er. Nej, du är det. Jag vet. Jag är det. Jag vill säga att bara dra på Colosseum, kolla på något på bio, älskar bio. Och det är liksom en fun experience, men bio kan du gå på överallt, så liksom. Ja, alltså jag skulle säga bara gå på klubb. Gå i Frognerparken. Träffa en kille, följ med på nars. Dra hem till en ensam utan att säga till någon vart du är. Japp. Tips från oss till er. Mm. Var på häng på Majorstuen i trappan där. Mm-hmm. Där hänger en massa coola folk. Många. Ja. Okej, nästa fråga, den sög, sorry men den sög. Var lite mer roliga. Jag vill ha spicy frågor. Vloggade du när du och Kaja var i New York för 2 år sedan? Kan du posta den igen i sådana fall? Det gjorde vi ju. Nej, det gjorde vi inte. Jo, det gjorde vi. Nej, jag har liksom 5 klipp. Okej, vi vloggade lite. Vi skulle göra det, men jag kände mig så ful. Alltså, jag kan kanske... Om jag hittar så kan jag lägga in ett litet klipp från det. Jag var fet och ful. Ja, jag var skitful. Jag var så ful. Jag var faktiskt så... Nej, jag var skitful. Jag var liksom... You can't even... Explain. I'd be like bum diggity dum while I pop my gum, they looking dum diggity dum. Ja, jag var skitfull också. Så det var bra att vi inte vloggade för då hade jag kräks. Same. Kan du och Kaja starta podcast? Alltså, we tried. Vem vill det egentligen? Jag tror det hade, alltså det kunde blivit bra. Men har du en ögonfransböjare eller? Ja. Tack så mycket. Grejen med podcast är att man måste liksom ha en plan för det. Mm. Och vi har ingen plan för det. Så då måste vi få en plan från er. Nej, men vi måste bara jobba på det själv. Men, ja, men vi har inte haft tid. Nej. Och Kaja drar hem så mycket att... Ja, våra schedules don't match. Nej, det blir lite svårt typ. Men vi kan ju säkert göra det någon gång. Jag testar. Det kommer säkert hända någon gång. Mm. Så be patient. Bara säg vad vi borde heta. Jag känner typ en gång på natten en gång. Då borde vi dra fram kameran. För att på natten det är då man sitter igen med allt från dagen. Och kan prata. Real. Make it make sense like that. Ja. Nästa fråga. Kom med Beata, behöver vi ens säga det? Du borde fan veta när vi är tysta i längre än 3 sekunder, då är det dags. Okej. Okay. Vilka är era big 3?
Alltså astrologi. My big pussy, my big ass and my big mouth. Jag är såklart en Libra. Såklart, jag är en Libra. Såklart, det ger så mycket mening. Jag är bara charmig, jag är flörtande, flörtig eller vad man ska säga. Alltså, I'm a big flirt. I just flirt with everything. Jag tror att jag är väldigt typisk Libra. Jag tror många har gissat det på mig så här. Är det din, vad är det? Din rising eller? Okej, för jag vet inte mina. Min sol och min måne. Jag tror du vet mina. Nej, det gör jag inte längre. För jag hade astrologiappen. Men jag är ganska säker på att jag raderade det för att jag inte är insatt i det där. För att grejen är att jag förstår det. Men jag kan kolla på Heddas horoskop eller whatever. Och så kan jag vara så här. Ja, men så känner jag med. Och jag kan göra det med alla kärntecken. Seriöst? Man kan alltid plocka utom alla kärntecken. Du tror att det är för general liksom? Det är det. Nej, det är inte. Kör upp. Det är det. Jag relaterar till att jag är snygg och fin och kreativ. Jag har inte appen. Okej, synd. Då vet jag mina i alla fall. Och det är att jag är en Capricorn måne. Och en Capricorn rising. Så double Capricorn, en single Libra. Och jag vet inte vad det säger er om mig, men jag är det i typ fall står att jag är en bra person i alla fall. Mm, det är inte. Men det står i alla fall att, nej det står, jag är i alla fall Leo. Jag är Leo. Augusti. 9 augusti. Du vet, egentligen så säger alla att jag borde ha en Leo-pojkvän. Men jag var med en Leo-kille en gång. Och jag gillade inte han alls. Mm, han var väldigt störande och färsexuell. Alltså färsexuell. Men det är såhär... Jag drar alla över en kam. Ja, jättebra. Det är så man ska göra. Ja, för att för mig så är det såhär, om jag träffar ett stjärntecken-kille och de bara inte ett är bra... Ett vad? Stjärntecken-kille? Alltså... Okej, så om jag träffar en kille... Som har ett stjärntecken. Som har ett stjärntecken, för att det har vi alla. Och jag vet hans stjärntecken. Och det skiter sig med han typ. Så vill jag inte vara med det kärntecknet igen. Det är jättebra. Ja. Jättebra. Så killarna jag gillar, såhär kärntecken, är... De bästa för mig är Pisces. Och Aquarius. Och... Det var typ det. Jag vet inte vad jag gillar. Tror inte jag har träffat någon Libra-kille typ såhär ordentligt. Jag har träffat en gång och det var såhär weird. Men han var så här ortengrabb, så jag vet inte, jag räknar inte han. Nej. För att han har en persona, han äktar inte ut sin riktiga personlighet. Ja. You feel? I feel that. Så han var fake. Men i alla fall, det var våra kärntecken då. Vad är era bästa tips på hur man skaffar en pojkvän? Ge dem till mig. Just be you, bitch. Alltså seriöst, jag har fått alla mina killar vid att bara... Berätta, vad är ditt bästa tips? Okej. Du bara skippade mig eller? Det var jag som fick frågan. Nej, mitt enda tips är att vara real. Alltså så här, du kan inte vara någonting annat än du inte är. Och grejen är att du måste liksom tänka att han är bara lucky om han för dig. För att, ja, det är en shortage på tjejer för killar. Alltså så här, ja. Det är fel att kämpa för en kille. Jag skulle bara säga, försök att inte... Alltså du kan inte ge tips här. Nej, jag kan egentligen inte det så jättemycket. Men... Så jag vet inte ens vad du ska säga nu. Jag vill bara säga att jag tror att många tjejer typ försöker lägga på sin personlighet och vara för roliga när du behöver bara vara dig själv. Liksom, förstår du, för att killar tycker alltid att tjejer är tråkiga typ. Och killar förstår när du är fake. Alltså jag har varit fake med killar förut och det funkade dåligt. De ser igenom dig om du försöker vara såhär söt gullig tjej. De hatar det. Med mindre det är faktiskt så du är. And how long is that gonna last, bitch? The weirdness is gonna come out. Nästa fråga, tack. Alltså, jag känner mig snygg nu. Mm. Jag älskar mig själv. Så kan man känna. Okej, vi kan ta nästa. Har ni gått på någon sport? Ja, för många. They all failed. Jag har gått på någon kampsport typ hela mitt liv nästan. Så när jag var liten så har jag typ okay, alltid gått av och på. Okay, så watch out. Jag tror jag har grönt bälte i taekwondo. Det har väl du med. Men du slutade när du var typ 14.
I was tired. Men jag har gått på thai-boxning, karate kanske jag inte gick på. Eller jo, det var det jag gick på i Skottland va? Mm-mm. Det var taekwondo. Karate gick vi på här. Nej. Jo. Thai-boxning var det. Nej, det var det inte. Inte först. Först var det karate här. Ja, jag tror jag har gått på karate, thai-boxning och taekwondo. Ja. Och sen har jag gått på dans, tap dance och lite hiphop och sånt. Och highwind fling, Scottish dancing i Skottland. När jag var liten. Same. Sen har jag gått på piano. Bästa sporten, fina fingrar. Och sen... Vad mer? Inget mer. Jo, jag gick för fotboll typ 2 gånger. Och köpte fotbollsdräkt med en gång som jag inte hade någon nytta för. Så jävla bra. Jag är för tjejig för att gå en sport, känner jag personligt. Jag har bollskräck. Mm. Good luck with that. Fy fan, när vi hade fotboll i skolan då, jag gick alltid typ på toan. Så här, om det var så här, alla sitter här, sen går ni upp och spelar, sen är det så här, ja nu går ni upp. Och då när det var typ rätt för det var vår tur att byta, så bara, I went to the bathroom för att jag hatade fotboll. Har vi någon mer fråga nu? Bråkar ni ofta? Ja. Ja, det gör vi. Jag blockade Kaja överallt för typ 2 dagar sedan. Så du måste börja följa mig på Instagram. Nej. Jo. That's the price you pay. Nej. Jo. Nej. Men ja, vi bråkar egentligen om allt. Ja. Det är såhär... det är liksom så mycket att bråka om mellan oss. Och men, så bor vi tillsammans. Yeah. Vilket är liksom... Jag vet inte, det kanske inte är så vanligt att göra när man är i den här åldern. Nej. Men ja, det är mycket att bråka om. Då blir det mycket bråk. Men jag känner liksom att när vi bråkar så är det så här väldigt intensivt. Men sen går det över direkt typ. Ja, oftast. Men ja, vi bråkar ju mycket för att vi känner varandra så väl att det blir så här clash. Mm. Är du färdig med ditt smink eller? Ja, jag bara håller på att ta ut lite så här knoter i mitt hår. Ja, det måste till. Ja. Jag vet inte vad mer jag ska göra nu. Annat än att bara sitta här och leka hot as fuck. Ja, men har vi några mer frågor? Ja. Har vi det? Många, eller? För då kan vi kanske göra del 3. Nej. Varför inte då? Vi kan ta en följdfråga på den frågan som blir svar. Vad var det? Om vi bråkar mycket? Ja. Okej, vad är det då? Säg saker ni stöder på oss andra. Fine. Jag kan börja. By the way, vi gjorde en hel video vart vi skulle göra X på varandra och det gick så dåligt. Den lades aldrig upp för en anledning. Ja, det är sant. Men min största så här, grej jag stör mig på med dig är att du är så här, du blir väldigt så här, äcklig när du blir arg. Så här, du blir så här... What the fuck pratar du om? Men du blir väldigt så här, så liksom så här, jag är så mycket bättre än dig, kollar ner på mig så här... Du blir liksom alltså en jävla bitch. Det är som jag aldrig har träffat dig förut. Och du bara såhär jävla Karen liksom. Det passar dig bra nu i alla fall att vara. Det passar dig bra att du ser ut men sådär. Du tror att du är typ du, okej, okay, du äktar. När vi bråkar så äktar Kaja som om hon är äktar. Alltså acting. Hon låtsas som en, hon är typ äldre än mig. Och det är såhär very cute. För jag är äldre än dig. In i här. Mm-hmm. We'll see, bitch. Ja, det finns jättemånga saker att lyssna upp med Hedda. Jättelång lista. Jättelång. Och det är så här, oh my god. Jag måste bara nämna någonting utan att säga vad det var. Men jag kom till Kaja och confessed någonting. You know what I'm talking about? No. Jo. För typ en vecka sedan. Okej. Okay. Jag kom in på hennes rum och confessade någonting jag hade gjort som var dumt. Och jag ville egentligen bara confess it, you know? Men då ska jag liksom bli lärd upp av Kaja, så här läxa så här. No fucking shit. Om du säger vad det är så känner du varför din dust. Mm. Nu kommer jag inte att bli sur på dig igen. Sparks are flying! Hatar sådana men... frågor. De här frågorna går inte bra. De går inte hem. Grejen är bara att du så här, istället för att liksom...
någon gång, oj. Istället för att liksom någon gång kanske hear me out och typ så här London. Now why would you do that? Det där var inte jag. Okej, okay, du kan säga någonting du stör dig på med mig nu. Ditt gröna hår. Det är jättefult. Shut the fuck up, bitch! Det var värre. Va? Krusty sönderblekna hår. Ja. Oh. Mm-hmm. Yeah. You tell them that. Mm-hmm. Okej, okay, vad stör du dig på med mig då? Det är nu då. Beata, vill du säga något eller? Vill du säga något du stör dig på med mig och sen en med Kaja? Nej, jag kände inte för att jo. Det här. Ja, men jag blir inte sur. Nej, inte. Kaja blir bara sur. Jo, du sa nyss att du blev sur för att jag nämnde någonting. Beata, vill du säga något då? Okej, Hedda. Hur du bara brusar upp och blir sur för ingenting och sen börjar skrika ditt arsle av. Du skriker så jävla högt att jag tappar ögonen. Ja, Kaja. Ja, det finns inget heller. Jo, men jag kommer inte på någon sån här stor grej. Jag skulle också säga bara när du blir sur. Ja, exakt. Fast när blev jag sur senast? På mig? På dig då, typ. Nej, men typ sen när du blir sur så typ testar du mig. Va? Ja, du liksom ignorerar mig. Ja. Fast det var, Kaja, hur länge sen var inte jag gjorde det? Oj, jag har glitter överallt. Det var jättelänge sen. Det som är med Kaja när hon blir sur, att hon typ bara vill gå och inte prata ut. Och alltså hon vill för du vill bli ovän med folk liksom. Du nej. Jo, men du vill inte make up and be friends. Nej, för jag vet att det går inte. Aha. Ja, men där har vi Mr. Know-it-all, så. Ja. Ta på din peruk igen, bitch. Du var mycket snällare då. Vi borde typ dra till en drive-thru och ha på det här då. Ja. Okej, okay, men nu som vi har gjort den här videon så är den över. Ja. Hoppas ni gillade del 2. All good things must come to an end. Del 2 var lite different. Ja, det var different vibe today. Hoppas ni gillade det. Beata, vill du komma och säga hej då? Gå in där. Hej, så nu ska vi säga hej då. Mm. Så kom igen. Det här var då del 2 Q&A. Hoppas ni gillade den. Om ni vill ha mer Q&A, följ mig på Instagram. Och fråga när jag ber om det. För att annars kan vi inte göra såna här videos igen. Så jag är dependent på att ni frågar skit. Mm. Nu ska vi gå och spela ett spel som heter Secret Hitler. Så jag hoppas ni får en bra kväll, för det ska vi ha. Och sen hörs vi i min nästa video. Love from us to you. Hejdå! He's beating a rifle, his hand on my coochie. He touching a milli-o-poochie.